Maria Forsblom ger sig ut på prao varje onsdag. Hon har ju varit förskollärare, hon har kört tunnelbana, hon har varit parkeringsvakt bland annat. Ja, nu undrar vi om ni kan gissa vad hon ska göra idag när ni ser den här bilden. Lova inte skratta nu, Maria, snälla. Skrattar aldrig, Peter. Skulle inte komma mig i form. Jag försöker komma i lite stämning trots att det spöregnar utanför. Och jag är verkligen så förväntansfull inför den här morgonen. Då vi såklart, som ni kanske förstår, ska få lära oss mer om pilotyrket och se till exempel hur det går till innan take-off. Vad är det de gör? Hur fixar de planet? Och så vidare. Så jag hoppas att flygen bara, eller tiden bara flyger iväg fram till 8.40. Då ska jag få träffa min mentor, pilot Håkan Svensson. Underbart, det ska bli härligt att få följa dig. Jag har praoat som flygvärdinna, men aldrig som pilot. Cool du var, Maria, i glasögonen. På med dem igen. Apropå det så är det Maria Forsbloms praodag på onsdagar. Och idag så är hon pilot. Hon är på väg att bli pilot. Vad gör du just nu, Maria? Och jag är så glad för det, Tilde och Peter. Nu har jag kommit till plattan tillsammans med piloten Håkan Svensson. God morgon. God morgon, god morgon. För jag har förstått att 50 minuter innan avgångstid så samlas ni. Och ett av momenten är just att du går ner hit. Varför då? Efter att ha planerat flygningen och vi har tagit oss ut från vårt kontor till flygplanet så går vi runt för att se att flygplanet ser helt och friskt ut. Det är väldigt viktigt innan vi påbörjar flygningen. Helt och friskt? Det är klart det ska vara det. Ja. Kan du visa vad det är du kollar? Bland annat tittar vi så att nosen inte har fått någon skada under föregående flygning. Kanske fått en fågelkollision eller någonting. Sen går vi och tittar på en massa småsaker på flygplanet. Till exempel noslandningsstället här då. Att vi har lampor som inte är brustna i glaset. Vi tittar på hydraulsystemet så det ser helt och friskt ut så att ingenting läcker och sånt. Tittar så vi har en landstället har en kompressionsstötta i fram som vi vill se att den inte är hopkomprimerad. Så att vi får en mjuk och fin sättning när vi landar. Va? Kolla däckens kondition också så de inte är skadade. Ja, precis. De är jättefina. De ser fantastiska ut på det här flygplanet. Men om något av det här då avviker, kan ni inte köra planet då? Eller vad är det som händer då? Nej, men alltså säkerheten främst. Alltid. Vi vill alltid ha ett perfekt flygplan att flyga med. Och det är det vi alltid strävar efter. Så då tar vi hit våra tekniker och de kommer att göra jättefina jobb med de här grejerna. Och nu piper det kanske för att något ska hända. Ja, de kör lite system in i flygplanet. Det är därför låter det så här. Vad är det du mer kolla? Här var något som jag först tyckte såg ut som en onödig, värdelös pinne. Men det var det inte. Det är en angle of attack indicator. Nu pekar den lite åt snett håll. Men det är små vingar som ställer sig ungefär som vingarna på flygplanet under färd. Som ger information till våra flyginstrument så vi vet att vi flyger på rätt sätt. Det är ett av de grejerna vi har här. Och sen har vi resten av kroppen bakåt. Ska vi gå och titta? Ja, det kan vi göra. Mm. Men du, det jag undrar, ni har ju otroligt ändå tränade och utbildade ögon. Men är det ändå bara ni som avgör ifall det kan flyga eller ej? Nej, alltså vi tar den första överblicken. Skulle vi tveka så tar vi hit en tekniker alltid som får titta på det här. Det är de som kan det här i detalj. De är oerhört skickliga. Vi provar att öppna här, ska vi se här. Så vi får upp den här. Här har du en massa knappar. Ja, här ställer vi in bränslemängden. Nu är det redan påfyllt. 5,1 ton för den här flygningen som ska ta ner till Tyskland då. Till Düsseldorf i det här fallet vet jag. Ja, men perfekt. Då är vi helt enkelt redo för avgång. Så vi gör så att vi hoppar upp i cockpit och sen ses vi där nästa gång. Ja, det kan vi göra. Tack så jättemycket för den här instruktionen. Till och med att vi ses 20:09. Det gör vi verkligen. Jobbet som kock kommer Maria att testa senare. Idag gör hon annat. Ja, idag så flyger hon flygplan. Hon är på prao i cockpit. Just det. Så att Maria, vad händer? Ja, men det här är ju lite av en dröm att få komma in hit. Där man annars bara får glutta in. Och vi är ju här tillsammans med Håkan Svensson som är pilot. Tack för att vi får komma. Välkomna ombord. Ja. Det man slås av när man kommer in i cockpit är ju... Det är så många knappar. Vet du hur många det är? Nej, det vet jag faktiskt inte. Jag har inte räknat dem, men de är många. Ja. Vet du vad alla gör? Ja, det vet jag. Men jag använder inte alla dagligen, utan jag använder ganska mycket som jag har framför mig. Och en del i taket naturligtvis. Men så finns det bakom oss också en massa säkringar och även högt upp i taket. Så att hela flight deck här är fyllt på alla håll och kanter av olika kontroller och säkringar. Får jag testa dig? Ja. Och se om du kan då? Ja. Om jag tar... Fuel kan man ju läsa till. Men den här då, RCL? Ja, det är en recall button. Det kan man trycka på för att se om det finns någonting. Jag måste ta bort den där först där som ligger i vägen.
Och så har jag en recall button som talar om vad som har hänt på förra flygningen. Och då ska den komma fram. Och nu talar den om att just nu är bromsarna varma. Och det är en liten orange lampa där uppe på brake fan. Och den kan man trycka på om man vill få fläktar att kyla ner. Men det gör vi inte nu när vi har markpersonal runt omkring. Bra, du klarar testet. Tack för det. Men visst är det så, det är två likadana system. Mm. Det har vi. Vi har precis, det är två piloter, två system. Vem som helst av oss ska kunna flyga eller prata i radio. Så en är pilot flying, en är pilot monitoring heter det. Så vi hjälps åt, vi är ett team och vi arbetar alltid tillsammans för att stötta varandra och hjälpa till och rätta till varandra om någon hör något fel på radion eller något sånt. Hur viktigt är det att ni är två? Det är jätteviktigt. Det är, hela det här systemet bygger på att vi är två. Vi samarbetar alltid. Teamet är det som ger styrkan i det här. Och den fantastiska säkerheten som vi bygger upp i de här systemen. Helt otroligt. Ja. Men alltså, jag tycker fortfarande varje gång jag flyger att det är ofattbart hur ett sånt här plan som kan väga 77 ton kan lyfta. Och det är ju ni som gör det. Vad tycker du är det svåraste med att vara pilot? Åh. Ja, det är egentligen inte kanske få flygplanet att lyfta dem. Utan det svåraste tror jag är att försöka få ihop alla komplicerade pusselbitar som det här jobbet består av. Du ska kunna flyga flygplanet, förstå de tekniska systemen. Men så arbetar du också mot klockan, du har en tidtabell, du har en kabinbesättning som du är chef över. Du har massor med passagerare som du ska ta om hand om. Ja, bästa säkerhet och allt det här. Väder och vind och tekniska problem som ibland uppstår. Att motstå det här trycket och att lugna ner sig och att bestämma sig för att jag flyger först när jag är fullständigt säker på att jag kan göra det mitt allra bästa jobb. Det är nog det svåra i det här. Jag har ju fått flyga med dig, jag ska säga. Man känner sig så trygg med Håkan och ni ska få följa med på den flygturen om en liten stund. Mm. Tack så jättemycket så länge. Tackar, tackar. Kul och Peter, snart är det take off. Och ja, vi har mycket, eller en del saker kvar, men först och främst nu, Maria Forsbloms prao. Ja, testet, det här med att flyga, Maria, vad händer nu? Ja, till och Peter, nu är det ju äntligen dags för avgång. Och säkerheten är ju såklart A och O för piloterna. Bland annat så har de trippla säkerhetssystem för allt ombord. Det kan vara skönt för en flygrädda att veta. Och med anledning av säkerheten så får vi såklart inte sända live. Så jag har faktiskt redan fått följa med piloterna. Håkan Svensson och Örjan Goteman på en tur. Så luta er tillbaka. Nu flyger vi. Clear of takeoff, 01 left, runway and compasses are checked. Jag får alltid en wow-känsla när man lyfter, för det är faktiskt väldigt skojigt det här jobbet. Först ska jag säga någonting och avbryta och säga your radio. Även i intervjusituationen så är vi faktiskt ganska disciplinerade och det gör vi bara för att vi inte ska få för mycket wow-känsla. Vad sa du? Your radio? Your radio. Någon måste absolut passa radion. Och om jag skulle passa radion och prata med dig så missar vi uppkall ifrån kontrollen. Ja, du får berätta. För att Håkan är befälhavare och du är co-pilot. Vad skiljer era roller åt? Ja, det är ganska precis det. Att han är just nu den piloten som styr och manövrerar flygplanet. Och jag supportar honom genom att se till att tala i radio. Jag håller ordning på checklistor. Jag håller ordning på flygplanets klaffar och hjul och landställ och så vidare på hans order. Så att jag är någon slags servicegubbe på den här flighten. Håkan, man hör ju talas om autopilot. Hur mycket jobb är under flygning egentligen? Jag flög de första 6-8 minuterna kanske jag flög manuellt. Och sen använder vi oss autopiloten. Den gör ingenting av sig själv. Vi måste styra den på olika sätt. Antingen genom våra computer som vi laddar med olika saker, eller via panelen här som jag har framför mig här uppe. Det är den som gör direkta input till våran autopilot. Och det använder vi oss av för att få en lite lugnare arbetsro här i cockpiten. Så vad är det vi ser på skärmarna framför dig? Framför mig har jag olika instrument som jag använder hela tiden när jag flyger. Här har vi vårt horisontinstrument. Och det visar ju samma sak som om jag tittar ut ur flygplanet, så har jag marken neråt, luften uppåt. Och här har vi våran höjd. Vi har våran fart, vi har våran kurs, allting angivet. Och det är väldigt viktigt att vi följer upp, det är vårt huvudinstrument. Vi kan flyga i molnen utan att se någonting ut med hjälp av den här. Bakom oss så sitter 103 passagerare som är på väg till Göteborg med er. När slår er vilket ansvar ni har över de här människornas liv? Varje dag naturligtvis. Jag ser ju de här siffrorna när jag tar emot ett last- och vikt- och balansbesked som jag skriver på elektroniskt innan vi startar.
då tar jag ansvaret för allt detta. Att allting är gjort korrekt här framme på Flightech. Att vi har tankat rätt mängd, att vi har kontrollerat loggboken. Så flygplanets status är det bästa möjliga för flygningen. Och att vi har samarbetat innan och gjort en bedömning av att det här blir en säker och bra flygning. Efter tredje året i kommersiell flygning så började jag föra ner det i min flygdagbok varje gång jag flugit. Hur många passagerare jag har flyttat på. Och just nu är jag uppe i 835 000 passagerare som jag har flugit runt i inrikes, Skandinavien och ute i världen. Och det känns ju rätt tryggt och säkert att de har kommit fram dit de vill. Och i stort sett på tid varenda gång, så att det är underbart. Det slog mig här att i flygvapnet, då flyger jag flygplan. Nu så flyger jag passagerare. Och det känns ganska naturligt, så att det är en del av vardagen, men du glömmer aldrig vad du gör. Vi är så imponerade av Maria Forsblom, älskade Maria, som alltså har fått praoa som pilot. Imponerade och avundsjuka.